Hej Janne, välkommen till Chacataya. Vi är nu på 5200 meter och nu ska vi åka cykel ända ner till 1000. Så det ska bli häftigt, för det är nästan lika häftigt som Dödens väg det här. Kom igen Janne, nu kör vi. Ja. Känns det bra, Janne? Ja, det känns toppen. Bra. Rule of the road is just keep an eye on the smoothest lines. Yeah. So left. Thank you. Förra gången jag åkte här var det fullt snö. Och det var snö och väder. If we want to take some photos, we'll see you.
något med jävla djur här. Ser du? Nice. Är det, nice. Is this tracks from llamas or? Yeah, llamas, and it's an old disused 4x4 track. No, there are no vicuñas aquí. No, no vicuñas. I think they're llamas. A llama. No, most north one. Yeah, it's gonna get rocky soon. Yeah. So take care. Yeah. Too rocky, we walk. We rock too. Yeah. We normally catch the jeep up the hill.